Blå!
jacka in honom. Yeah.
Vi har lagt dem in. Så backa, kom en straff. Ja. Bra snack, Emil! Thank you.
Samir. Illa Martin. Thank you.
Varsitt! Bra svart. Snyggt Jon. Tack. Det är så.
Åtminstone varannan ska ju gå på mål i alla fall. Yeah.
Samma kamp Dennis. Tryck på dem nu.
Det är bra. Ja, bra. Ja, det är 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 bra. Ja, det